befinner oss på Södra station där prefabsystem håller på och lockar igen mellan två stycken fastigheter. Den har varit en öppen galleria med glastak förut och nu så ska man bygga kontor och ha en galleria i botten. Och det är spännande. Vi har kommit så pass långt och vi har väl gjort det mest krångliga nu. Så nu är det väl bara hemresan kvar.